God morgon allihopa och välkomna till en ny vlogg. Måndag morgon och det är faktiskt sol just nu och jag vet att det ska inte vara det. Så jag är lite ledsen över att det liksom ska bli molnigt. Eller så är det sol. Man kan ju ha lite tur. Men jag hoppas att ni mår bra. Och gud, jag har 4% på kameran. Det får jag ju ta och ladda. Men jag hoppas att ni mår bra och att ni har haft en bra helg. Vi har ju varit och tävlat i helgen med Alina. Debuterat till ett A. Vilket gick superbra. Alltså det är såklart nytt allting. Och framförallt när man ska också hoppa en helt ny höjd på en häst man inte har tävlat superdunder mycket liksom. Men det gick svinbra. Så jag är jättenöjd, eller vi är jättenöjda. Och Helsingborg har ju också en otroligt bra anläggning. Vilket är guld. Det är synd att det är så långt dit det. Men det är riktigt bra där. För att banan är väldigt bra. De är duktiga på anordna tävlingar i Helsingborg. Men idag är det måndag, nu är det dags för frukost och kicka igång den här dagen. Idag är det utvecklingssamtal för båda tjejerna. Så idag så får man domen. Nej, jag skojar. Jag tror det går ganska bra för dem i skolan. Alltså det... Oj, nu har Robin målat till lite extra här, vad bra. Vi ska också ha möte den här veckan med ett altanföretag. Eller inte altanföretag, men de säljer brädor eller plastbrädor eller kompositbrädor eller vad det heter. För vi ska nu äntligen börja med projektet altanbygge. För just nu så har det ju sett ut som svintråkigt här ute. Jag ska visa er. Nej, men som ni ser så är det liksom som en grusgrop. Här är gamla husets grund. Och här är det liksom en grusgrop. Så här ska det bli altan. Här ska det bli altan. Och runt huset där. Och så ska det bli tak över där. Och ja, men det kommer bli svinbra. Och förhoppningsvis också då en pool här. Är tanken. Men vi får se. Och så altan bort här. För tjejernas balkongdörrar. Så det blir nice. Men vi tar och slänger i oss lite frukost. Och så ska jag ladda kameran. Och så hörs vi efteråt. Är du redo för skolan? Nej. Det gör ingen. Ja. Jag fick inte ha dem på gympan. Nej, tog du inte av dem, Robin, innan gympan? Jag gjorde det. Ja, det var bra. Vi får stoppa i dem sen. Sen har Helene nu gått. Mamma, ska jag rida idag? Ja, idag måste alla hästarna ridas. Inte Alina. Inte Alina. Hon ska gå ut och gå en promenad. Men modell så. Och du vet vad? Du kan inte se ut som en tant. Men kolla, det spelar ingen roll. Får jag med gå nu? Jo, men du sätter dem nere på näsan som att du vore liksom Agda 85. Hej, 47. Då kan du börja vinka också. Ja. Jag har övergodkänt i syslöjd för jag kan brodera. L står det på en kudde. Vem är det då? L, min häst. Jaha, L. Jaha, du hade ritat ett L. Jag med. Ja. Tänk vad skönt, ni kan snart börja cykla till skolan. Det är ljust nu. Jag kommer cykla. Jag går inte cykla. Har det så roligt i skolan? Jag kanske fyrhjuling, gillar fyrhjuling i skolan. Utgå. Hejdå. Ja. Men jag får hjärta om 3 år kvar, då kan jag köra dig. Ja. Eller ja, Enkel med min men vi hade hjärna. slagsmål här och så Vem som skulle... slog mig. Nej, så jag slog aldrig dig. Det var bara att min puff var här. Det är alltid det dagliga springutet. Jag tycker ändå att ni är på väldigt glatt humör. Det känns ändå trevligt. Mamma, det är väl bra att du första gången i år va? Ja, första gången i år. Det är bra att jag kan börja med år i alla fall. Ja, nej, nu blir det till skolan. Så, nu har jag haft lite möte med pensionsbolag. Alltså det känns så vuxet och det känns så sjukt bra. För att jag vill ju pensionsspara. Alltså jag tillhör ju den kategorin av människor som vill pensionsspara. Det vill väl alla kanske. Men ja, nog om det. Det ska bli jättekul att komma igång med det. Och jag känner också att vi fick väldigt bra hjälp av dem som vi hade möte med. Men nu ska jag gå ut. Jag ska elda lite sly och ris. För idag är det vindstilla, det har regnat massor, det är blött överallt. Och vi har liksom en stor jättehög med ris. Jag ska tända på det. Så att det får brunnit ner. Och sen så ska jag upp till stallet, ge hästarna lite lunch. Sen så ska jag åka en sväng. Jag ska också börja göra ordning lilla huset för vi ska ha gäster där i natt. Och det var så synd för de som bor där i natt ville stanna ytterligare en natt. Och jag bara, det går inte för vi ska ha gäster ikväll. Så ja, det
de får flytta ut. Och det värsta är att de skulle flyttat ut nu. 11 är liksom utcheckning och de har inte checkat ut ännu. Så ja, men ut och elda lite. Och sen hästarna lunch. Och de här små illbattingarna ska få gå ut också. Jag måste ha en tändare bara. Vad är tändaren, Rut? Det är frågan. Så, Mandybus. Det är bara en vit som saknas. Jag vet inte vad som är. Så, nu är jag klar ute. Hästarna har fått lunch och gästerna har lämnat. Så nu kan jag äntligen gå ner och börja bädda och fixa inför nästa gäster. Så, nu är jag på granngården och jag har köpt den sista burken av den här. För mina barn samlar på de här hästarna. Sen har jag köpt en ERS Cubes och köpte jag faktiskt en säck med morötter. Jag brukar aldrig göra det. Men nu tänker jag att jag ska göra det för att överraska mina små termiter där hemma. Så, maten i bilen. Jag har faktiskt beställt en pall med foder från Brogården med blandad kompott för att jag inser att jag pendlar ju till granngården hela tiden. Och problemet är att granngården har liksom börjat skära ner lite på Dodson och ska övergå bara till Brogårdens foder och det funkar inte. Så jag beställer pallvis, vilket är supersmidigt. Men jag håller nu på att förbereda mig för tjejernas utvecklingssamtal. Och Hailey ska ha sitt klockan 3 och Chloe ska ha sitt klockan 2. Jag tycker att det var supersmart att ha det vardag, för då är det liksom gjort. Men jag vet inte om Robin kan åka med. Chloe frågar morse, kan pappa komma? Jag bara, pass, för att han jobbar nog. Jag brukar ju alltid vara lite taskig, kan jag tycka nu efterhand, att alltid välja tider där han inte är hemma. Men det är för att jag tycker det är skönt för det gjort. Och idag, alltså helt ärligt, det skulle vara molnigt hela dagen idag. Det är sol. Så direkt när vi kommer hem så ska alla förutom Alina ridas. Och jag tror det blir paddocken, den är torr och fin. Harvar den lite och så blir det magiskt. Men nu så ska jag hem, lämna av lite grejer och sen så är det dags att åka ner till skolan. Så, nu är jag tar med soporna ner. Nu är jag redo för att åka till skolan. Först är det Chloes skola, sen är det Haileys skola. Nu ser jag att de här blommorna har också behövt lite vatten. Och även dessa. Och jag är superladdad. Jag kan ju gå in och se i förväg hur... Ja, men som Hailey, hon går ju 6:an, hon får ju betyg. Och på Unicum kan man då se om barnen har undergodkänt, godkänt eller övergodkänt. Och med övergodkänt är allt över tror jag. Och Hailey har nog egentligen aldrig varit. Jag har aldrig legat på mina barn att ni måste ha liksom i alla ämnen och ni måste ha det här. Utan jag har sagt så här att jag vill att ni ska, men gud, Alina rullar sig. Att ni ska ha godkänt. För att det ska man ändå, om man inte liksom har något svårighet med någonting, ändå lösa. Och skolan ska ju se till att barnen har möjlighet att kunna nå godkänt och sådär. Men det har de alltid legat på, godkänt. Men och liksom något ämne kanske sådär övergodkänt, men mestadels godkänt. Vilket jag tyckte att var helt okej. Men så har ju Hailey då självmant känt att men lite rätt, men hon vill nå mer. När man fick hem betygen så hade hon ändå några C, inga F och E och D tror jag. Inte över C. Och det är väl inte alltid man får det heller i 6:e klass. Vissa får ju det, men det är ju mer regler än undantag kanske. Det beror på skolor. Skitsamma. Nu gick jag in och kolla i alla fall. För nu har jag fått då omdömen. Det rinner så i min näsa. Eller så här då. De här 3 stadierna som jag precis beskrev. Och då var det liksom... Om jag kan räkna upp de ämnena. Jag tror inte hon har något emot det att jag säger. Då har hon övergodkänt i bild, idrott, musik, i religionskunskap, slöjd och svenska än så länge. Och det är jag liksom... Jag är jättestolt. Och jag är stolt även om de bara har blivit godkänt. Men hon har liksom förstått att om man pluggar lite extra så får man bättre betyg. Och det är inte alltid man behöver ge så himla mycket av sig själv då. Utan att ibland räcker det att bara göra lite extra. Så får man ändå liksom högre betyg. Men som sagt, betyg är inte allt. Kom ihåg det. Att betyg är inte allt. Och tack. Och så. Och Chloe, hon
där vet jag inte, men där stod det i alla fall också att hon hade godkänt i allting. Vilket känns jätteskönt såklart. Men först är det Chloe nu och sen är det Hailey. Och det som är att de omdömena du får nu sätter ju inte betygen i juni. Utan det är ju bara liksom ett nulägesrapport typ. Men ja, ändå väldigt kul och jag tycker de är duktiga. Och religionskunskap tycker jag är superkul. Och sen gillar jag ju då historia och samhällskunskap. Men något som jag också ska prata med matteläraren om idag är att Hailey har alltid haft svårt för matte. Men jag upplever att hon faktiskt blir väldigt duktig i matte. Och det ska bli intressant att veta. De har en sjukt duktig lärare som har hjälpt henne mega dunder mycket. Och det som jag tror förstörde för Haileys del var att deras 1-3-lärare inte... ja, men hon tyckte nog inte om matte så mycket. Jag fick för mig att hon sa det. Att, och det var många i 1-3 som hade lite issues med just matten. Men å andra sidan ännu bättre i svenska. Men Hailey ligger ju på nästan typ ett B eller ett A i svenska. Hon är jättebra i svenska. Hon hade precis nationella proven i svenska. Och de ser jag så mycket fram emot att få reda på också hur det har gått där. Det får jag nog inte reda på idag. Men ja, vi får se. Men mot skolan och jag tänker att jag uppdaterar er efteråt. Men det är så fint ute. Alltså det är strålande sol. Jag skulle kanske tagit av hästarna så de inte hade 2 tecken när Lina rullar så hon var rätt varm. Men det är också kallt i vinden och man vill ju inte att de ska bli kalla över ryggen och sådär. Så ja, nog om det. Men solen gör en alltid glad. Så är det. Så ett barns utvecklingssamtal, check. Och jag lämnar precis av Chloe hos sin bästa kompis här hemma på gatan. Och nu ska jag åka 2:15 så och göra Haileys utvecklingssamtal. Och det ser jag också väldigt mycket fram emot. Jag kan väl känna att jag kanske har kommit lite lindrigt undan med båda mina barn. Att de ändå sköter sig väl, gör det de ska. Jag behöver liksom inte vara orolig, vilket är skönt. Men ja, solen skiner. Det är 7,5 plusgrad. Kallt i vinden måste jag ändå säga. Men ändå behagligt. Men återkommer efter Haileys samtal så ser vi hur det går där också. Vet du vem som övergodkänt i religion? Jag har varit inne och tittat. Nej! Var du inte impad av dig själv? Nej. Religion. Ska vi gå in och ha utvecklingssamtal? Nej. Behöver jag skämmas? Behöver jag förbereda mig för någonting? Ja. Nej. Jo. Vadå? Lite stökig. Nej. Det är alltid stökig. Skämtar du eller? Det är jag och Stina. Kommer jag få höra dig att du är stökig? Kanske inte. Kanske. Nej, kanske inte. Jag vet inte. Det beror på hur mycket de vräker ur sig inte. Men lägg av. Nej, det är nog lugnt. Nog. Säg bara nog. Ja, till exempel jag hade 25 kilo tuggummi i käften förut. Det får man inte ha. Nej. Skit eller jag. Nej. Kom nu. Nu går vi in och får domen. Lägg av. Så, nu så ska Chloe hoppa med Uffa och sen med Calypso. If you got the time, I'd like to stay a while. Do you remember what I said last time we met? Would you like to move a little closer now? I'd like to be as close to you as I can get. If I could stop the time, I sure would. In this moment I really wish I could. Do you feel the same way as I do? That feeling of just knowing that I love you. If you got the time, I'd like to stay a while. I'd like to fall asleep beside you on your bed.
stop the time, I sure would. In this moment, I really wish I could. Do you feel the same way as I do? The feeling of just knowing that I love you. If you still got the time, I like to stick around. I'll make some coffee, let's take a walk down to the sea. As the sun goes down, we light a fireplace, and we can stay as long as we want to, you and me. If I could stop the time, I surely would. In this moment, I really wish I could. I hope you're feeling the same way as I do. The feeling of just knowing that I love you. If you got the time, I like to be with you forever in this state of happiness with you. Forever in this state of happiness with you. Kändes det bra? Om du håller dig innanför spåret ska Haley galoppera lite. Hon kommer vara rejält laddad. Modell är laddad, Chloe. Tyckte hon sköttes jättefint. Du blev alldeles jättebusig. När Uffa inte var nära. Nej. Uffa kommer där borta. Kom. Idag blir det promenix för dig när du har varit och tävlat igår. Kom nu. Perfekt att gå lite över bomman så här. Ja. Har vi en häst kvar nu då? Det är kul, ja. Det går fort. Vi ska ta oss på av hennes ben lite bara så vi kan gå ut på andra sidan. Jag ska inte ge så jättemycket. Nej, bara lite studs. Nej. Den ena är kvalback och den andra är i sadel och den andra racear iväg så hon håller på att lägga av. Oj då. Ja, så kan det vara. Nu kan du börja trava då. Calypso, tänk. Så bara fastnar klart och flickan. Ja. Innan det blir mörkt, Chloe. Kom igen nu. Jag kan ju bra på fastna på samma sak. Ja. Kolla. Det är lagom längd och så jobbar honom på tygen. Helge kommer hälsa på. Ja, och mjukna. Ja, där. Och så jobbar honom nu så inte han blir distraherad och kollar på annat. Superbra, Chloe! En gång till! Ska jag komma på volten också? Ja. Han är väldigt fin känns det som. Han är superduktig. Ja, där. Bra. Kan du vända snett igenom och byta galopp? Jag vet inte vart jag ska komma. Jag rid ett varv till och så vänder du bort från M. Så rid hela vägen ner och så vänder du från M. Och så var noga med att ha han rak. Snyggt. Och så tar du volten med en gång. Nu gäller det att du har den inåtställd här. Ja, bra. Duktig. Och så tar du bommarna tillbaka eller så studsen tillbaka sen.
Håll ut och så ställa lite inåt, innerskänkel. Där, ja, bra. Super. Det var jättebra. Ja, det var jättebra. Duktig. Superbra. Och ingen bus alls. Han har slutat med busen nu, ja. Ja, gör det. Hon ska gå till Susanne. Bob höll ju på att kasta sig över väggen. Hon bryr sig inte, va? Nej, gud. Ingla stod ju bara. Nu är vi hemma från stallet och det blev svinkallt ute. Men just nu är mamma och pappa här och vi ska äta krabbelurer och vi diskuterar de här vem som äter vad. Krabbelurer och kaffe. Hej! Vad gör ni? Jag har faktiskt precis ätit. Ja. Mamma, jag har bara fingrar och ett huvud. Oj, jättrar. Jag tror att jag typ har bränt mig lite i ansiktet idag. Inte bränt mig så, men jag har lite nare och lite warm. Vad kollar du på? Altan. Visst kommer det bli bra? Imorgon ska jag och Robin ha möte med en altan-tjej. För vi ska ju då påbörja våran altan någon gång. Och då ska vi ha möte med ett företag som gör komposittrall. Säger jag rätt då? Man kan tro att han är naken. Den här Han är ritningen inte är ritad på min födelsedag 2021. Va? Nej, Robin. Fast det står 23 där. Reviderar. Det står 0602 där. Ja, 0623 där. Reviderar, jag ritade 0602. På din födelsedag 2021. Det var då vårt hus ritades. Sen stod det klart 2022. 1,5 år senare. Inte dåligt. Men gud, det är så det här ljuset. Ja, träningsverk. Ja, i armarna. Och vårt stenhus. Det är det som är så sjukt, att hela vårt hus är liksom byggt i sten. Man kan säga att vi är lite som medeltiden. Det är klimatneutralt. Ja, det kan man säga. Men nej, men så det ska vi göra. Och nu så ska jag gå in och lägga mig och sova hos Halebob en liten stund. Hon så gärna ville det. Och då bröt ju Chloe ihop, tyckte det var fruktansvärt orättvist. En liten stund. Men till saken hör att jag sover ju inne hos Chloe ganska ofta. Och även inne hos Robin. Jag får liksom dela på mig. För att alla vill att jag ska sova på alla ställen. Jag sover nog helst här. Nej, du. Jag kan inte säga annat, då bryter du ihop. Nej, jag vill sova hos er allihopa. Men jag vet inte, jag ska kliva mig riktigt. Men nu är det dags att sova. Det är också väldigt lite tid kvar på min video som jag kan spela in. För att nu är det 0 minuter. Men puss på er, tack för att ni har tittat. Vi ses snart igen. Ha det bra, hej då!